Fiske av lax och mörrumsån är intimt förknippade med Aby i Svängsta. Här har tillverkats fiskeredskap ända sedan 1939. Företaget startade som aktiebolaget Urfabriken redan 1921. Och här tillverkades i början fickur och senare taxametrar. Och allt började i denna byggnad som idag är ett museum som visar upp verksamheten genom åren. Och Henning Karlsson är en av männen bakom museet. Han har jobbat på ABU-fabriken i över 70 år och varit med om det mesta. Göte Borgström och hans far Karl August, de hade ju fiskat här i åren. Och då hade man ju, det var ju många silverskedar som fick släppa livet till, höll jag på att säga. Man klippte av skaftet och sen hade man själva skeden och borrade ett litet hål i den och sin snöre. Och sen kastade man ut den och sen rodde Göte då och Karl August höll i snöret. Och då blev intresserade av fiske redan då ju. Sen utvecklades det och låg naturligtvis i bakhuvudet så han hakade på det. Och det var ju en fantastisk tid därför att det blev importstoppet och leksaker, uttryckte sig beslutsfattare i regeringen. Vi har inte råd att importera några leksaker i ett krisläge. Det ska vara verkliga grejer som behövs för landet. Annars fanns det ju italienska och engelska fiskerullar av olika slag, flugfiske och haspel och allt vad det nu heter. Och då när vi hade gjort de där fyra prototyperna, rekord 15, 16, 17, 1800, då åkte ju Göte upp till Stockholm till grossisterna och presenterade dem. Och då blev de överlyckliga därför att de fick ju ingen import på de grejerna som fiskarna ville ha. Och det blev ju en väldig rush. Och urmakarna, de trodde inte mycket på detta. Så när Göta hade åkt till Stockholm och gått till grossisterna, så när vi visste att han skulle komma hem, då var det en 7-8 stycken som stängde dörrarna här och gick ner till järnvägsstationen. Man tydde inte vänta. Hur gick det? Och då säger han så här: upp och jobba, sa han. Jag har fått beställningar för mer än vi åker med. Då blir det rörelse här. Oj, oj, oj. Man kunde inte slicka sig om läpparna. Så trångt var det här med nytt material. Och väggarna riktigt bågnade i det här lilla huset. Så när vi var ett par hundra man i en avdelning och monterade spinnrullar, där är det kanske 10 nu. Högteknologi, automatik. Ja, man känner inte igen någonting ifrån den tiden som jag jobbade i. Att det finns ett museum med maskiner från början av verksamheten är ett verk av några intresserade personer som jobbat i företaget och som tog tag i det och byggde upp museet. Maskinerna hittades i ett gammalt magasin och de var inte i så god kondition och det fordrades mycket arbete innan de fungerade. Men nu kan man visa upp hur de fungerade förr i tiden. Här stansade man ut då gånghaken som ser ut så här. Gånghaken, det är den detaljen som ger det tickande ljudet i klockan. Utöver utstansningen här så ska det borras 2 stycken hål här för livstifterna. Och de där hålen, de är 800-dels millimeter. Eller dubbelt så kraftigt som ett hårstrå. Och där har jag borrat tusentals sådana i verkligheten för 69 år sedan i denna maskin. Där borret fortfarande sitter kvar. Jag lägger nageln bakom så kan man titta på borret. 800-dels millimeter som vi sa. De här detaljerna, de var punkterade så vi visste exakt var vi skulle sätta borret. Man fick vara känslosam och söka upp punkteringen.
Och så fick man sitta så här och borra med mycket stor känslosamhet till man kom igenom. Man fick inte bryta av några borr, för då blev chefen lite sur. Och var man för häftig i matningen utav borret och du brast, då sa han att du kanske får skaffa andra jaktmarker. Du är lite för tung i nyporna. Här fräste vi kugghjulet. Man trampade på brädlappen och startade upp. Och så fräste man en kugg i sänder på detta viset. Delningsskivorna här, de växlas ju beroende på hur många kuggar respektive kugghjul skulle innehålla. På den tiden då hade man sinne för elegans och skönhet. Man gjorde vackra ciseleringar och dekorationer på ubåtarna och boetterna just i denna maskinen. Man la in ett program här under som bestämde rörelsemönstret. Och så gick maskinen på det här viset, så där. Och fräsen gick ner och gjorde de här vackra ciseleringarna. När man fräser en kugg i sänder, då kan hjulet hoppa någon hundradel. Men det kan inte accepteras i den här branschen. Därför så gick man till välsmaskin. En specialare som är här. Det är en specialfräs som fångar kuggarna. En linjal här tar nästa kugg och tillser att hjulet roterar omkring sitt eget centrum. Och tack vare den metoden så blir hjulen exakt runda och kuggarna poleras. Den maskinen fick man av vänligheten att trampa som man gör med en gammal symaskin på det här viset. Så, och så, och så. Och då roterade hjulet runt och man nådde målsättningarna. I denna lilla maskinen så fräste man medbringa flackor på axlarna. Så här enkelt var det. Och i nästa maskin, där borrade man alla hålen i ubåtarna, men också hålen i de tidiga gavlarna, de första spinnrullarna. Här är en specialmaskin där både detaljen, arbetsstycket, borret roterar samtidigt. Och tack vare den metoden, då får man exakt raka hål. Och man kan köra med mycket små dimensioner på borren. Revolversvarv, 1890 års modell. Med 10 olika operationsmöjligheter. Man växlade verktygen så där fram med materialet. Nytt verktyg, fram med materialet. Ja, universalsvarv med 7 olika operationsmöjligheter. Här växlade man stålhållaren manuellt beroende på vilken operation som skulle genomföras. Och då startade man upp och gick fram med materialet och gjorde utsvarvningarna på det här viset. Nästa maskin, det är den lilla välsmaskinen. Här behandlade de allra minsta kugghjulen som var som en halv lillefingersnagel. Samma metod som jag visade tidigare där jag trampade välsmaskinen som en gammal symaskin. Och slutligen här så har vi då plansvarven. När alla operationerna var genomförda, då ville man plansvarva urbottnarna, yttergavlarna på de tidiga spinnrullarna. Och då tog man någon hundradel på plattorna och då fick man träna in en rytm så man fick den allra vackraste ytan. Och så blev de plansvarvade till på köpet. Här har vi en liten intressant grej. Det är museets äldsta utrustning. Den är från 1799 och är tillverkad i Kristianstad utav en urmakare som märkligt nog heter Peter Urström. Och det står inskrivet här, den är signerad. Och denna Peter Urström, han gjorde ju fantastiska klockor som spelade ett musikstycke var fjärde timme. Det var inkonstruerat. Då spelade den upp en liten låt. Och den utrustningen den hade Carl August Borgström med sig i fickan när han anställdes vid Halda 1891. Och han kände ju till, eftersom han kom ifrån Kristianstad, så kände han till denna skickliga urmakaren Peter Urström. Så den har varit med hela tiden. Dels vid Halda fickurfabrik.
och dels här vid aktiebolaget Husfabriken. Det är många detaljer som ingår i ett urverk och det krävs ett precisionsarbete av maskinerna för att de olika delarna ska passa in i varandra. Det här det är balanshjulet till ett telur som vi kallar det för T60. Och här ser man små urgröpningar i materialet. Det var för att man skulle balansera balansen så att den gick exakt i den lugn och ro som krävs för balansen och hålla uret igång på en bra tid. Arbetsbordet som farmannen gick ut och delade ut jobben, så tittade han vad man skulle göra för jobb. Och då tog han fram att denna gången så ska du kontrollera de här distansbrickorna. Så gick han till nästa paket och tittade vad det var för någonting. Och här är just gånghaken för teluren. Och där ska man slå in livstifterna här nu, vidare bearbeta. Och här är då balansbrickor. Där balansen gick, det var till teluret det. Och visare till teluret, ser du här. Jag och ett par gubbar till som inte längre finns fick i uppdrag att städa upp och köra rubbet till skroten. Vi hade mycket svårt för att kasta bort de utrustningar som vi hade bränt oss, klämt oss och skurit oss med. Vi tyckte de var vackra. Vi tyckte att de var skulpturer. De här fina mässingsmaskinerna som producerade urdetaljer. Vi svepte in dem i en Karlshamns Allehanda och andra tidningar som vi hade och bar upp dem i ett uthus som var här ute i skogen. Och där låg de till... jag var ute på en nostalgirunda den 19 september 1969. 1974, röjningsarbetet och rostskrapandet och plocka fram maskinerna och göra dem så tillgängliga som möjligt och montera upp dem här i samma lokal som de hade en gång stått. Och idag så är AB-museet väldigt omtyckt utav gäster från hela världen. Och jag räknar med att vi ligger mellan 25 och 30 000 människor som har besökt AB-museet. Och jag kan väl också berätta att jag har inte gått lottlös. Jag har fått landstingets kulturpris för mödosamt arbete. Och jag har fått Alice Tignes kulturstipendium här utav Karlshamns kommun. Och kronan på verket var kanske Riksantikvarieämbetets medalj och diplom. Och det medförde ju mer arbete. Och jag har fått åka ut på olika platser i landet och berätta om industriminnesvård.